Let's go. Spel! Vågar du sitta kvar där och hålla? Vad är han? Han själv. Funderar på att pusha. Jag tycker du borde hålla. Vad är du just nu? Right. Jag är precis utanför mitt rum jag låser upp. Där vi var innan tankkällrummet. Den alldeles längst bort, den första. Nej. Jag jobbar på den. Jag håller på att skaffa stämmen, jag är snart där. Borde kunna se mig. Två. Nej. Droppar den andra. Ja. Ja, jag ser dem båda.